Idag står vi i Kungens Kurva utanför Stockholms Stadsmissions second hand butik för att kolla med människor varför de tycker det är viktigt att handla på second hand. Varför tycker du second hand är viktigt? Kläderna är hållbart och det är bra för miljö. Det är billigt. Och det är intressant framförallt. Jag tycker det är viktigt att handla på second hand, främst av miljön. Det är också billigt, studentlivet. Ja, men det är främst miljön liksom. Dels miljöfrågan och sen är det schysst med statsmissionen att man vet att pengarna går till en bra anledning. Sådär. Sen är det väl bra också att möjligheten finns att själva konceptet att låginkomsttagare kan få handla och sen kanske spara en peng. Så. Ja, främst är det ju ganska mycket paraknas just nu när man lever som student, men också mest för miljön.